SVT och den klimatforskande baristan. Hör barista Willow Dunn berätta om värmen. I Storbritannien har torka officiellt utlysts i vissa delar av landet idag. Temperaturen väntas nå 37 grader Celsius. Tidigare under sommaren slogs flera värmerekord i Storbritannien. Juli månad var Englands torraste sedan 1935. Om torka officiellt deklareras kan bolagen begränsa tillgången till vatten. I flera delar av landet har man redan infört bevattningsförbud. It is becoming very dramatic, the changes in heat. Vi börjar få väldigt dramatiska temperaturförändringar. I mean, I think about 10 years ago, the maximum we were hitting was like 26. För 10 år sedan blev det väl max 26 grader. And even I found that unbearable, and now it's like in the 30s, it's way too much. Jag tyckte det var olidligt redan då, så mer än 30 är alldeles för mycket. Me. Tack för att ni tittade. Stötta kanalen. Swish 0735 309507 eller paypal.me/martinstensoo.